vara eller icke vara, det är frågan. Mån ädlar att lida ofördraget, bittert ödesstyng och pilar, eller att ta till vapen mot ett hav av kval och göra slut på dem med ens. Att dö, att sova, intet vidare, och veta att ut i sömnen domna hjärtekvalen och alla dessa tusental av marter som är och köttets arvedel. Det vore en nåd att stilla bedja om, att dö, att sova, sova. Kanske också drömma, se där i ligger knuten, ty i döden, vad drömmar i den sömnen månde komma, när stoftets tunga skrud vi kastat av, det tål att tänka på. Den tanken skapar vårt hela långa levernes elände, ty vem fördroge tidens spe och gissel, förtryckets vrånghet, övermodets hån, föraktad kärlekskval, senfärdig lag, närgången ämbetshögfärd och de sparkar odågan ger den tåliga förtjänsten, om själv man kunde giva sig kvittens med en tum stål. Vem gick och släpade i svett och möda under levnadsoket om fasan ej för något efter döden, det oupptäckta landet? Varifrån man icke återvände skrämde viljan att hellre bära våra vanda plågor än fly till andra de vi icke känna. Så gör oss samvet till poltroner alla. Så går beslutsamhetens friska hy i eftertankens kranka blekhet över. Och företag av märg och eftertryck vid denna tanke slinta ur sin bana och mista namnet handling.